Tjenare gott folk, det är Dormåsen igen. Nu har jag kommit hem från jobbet och nu är jag lite törstig, så jag har varit törstig hela dagen för jag har hållit på att plocka kojer på jobbet, vet du. Men ni vet ju inte ens vad det är, så det var väl lik fan. Jag var ju på Konsum för några dagar sedan och köpte 2 stycken nya Celsius som jag inte ens har provat själv ens en gång, utan jag tänkte ja, dela med mig av mina smaklökar och skicka ut, så tänkte jag testa en dag Celsius passionsfrukt. Sen har vi även andra. Ni som har testat de här kan ju jättegärna skriva vad ni tyckte om då. Om ni nu kommer att göra det. Och självklart så har det berömda Falcon-ölglaset kommit åter som jag vann från en ishockeytävling när jag var väldigt liten. Man skulle gissa matchens bästa lirare på 3 eller 6 matcher eller fan nu. Och jag var ju minderårig dessutom. Ja, fast de skickade hem de här till mig ändå. Och det var ju mitt namn också, så det var ju trevligt. Tack så mycket, tack så mycket. Oh yeah, han luktar god. Vi kör. Gammal klassisk testvideo. Det låter som lite kackelacke som simmar runt i glaset här då. Ja du, jag vet inte fan. Det smakar en på som lura jag då. Jag var lite lura. Men du. Vi hälsar ner det här. Det gör vi. Det måste ju få plats för den andra här. Jag kan inte blanda det då. Det gick lite sek men. Han var väl lite godare när man drack lite mer då. Nu kör vi på då. Den här ser jag mest fram emot. Oh yeah. Nu var vi på nära. Det var lite samma färg här. Ser ut som en hel. Kan inte ens prata då. Ser nära på ut som en helt annat. Åh fy fan. Nej du. Ja, vi slår väl här på en till klunk. Fy fan. Den där jäveln var bidrig du. Fy fan säger jag. Och vilken snygg frilla jag har. Det är väl så vet. Det är väl så. Okej. Okay. Men. Den här var ju definitivt godast passionsfrukt. Den andra jag vet inte vad han har smaken, men han var ju ingen god i alla fall, kan jag då säga. Sen har jag 2 stycken nyheter faktiskt. Jag har beställt en förpackning harakirikorv. Men jag vet inte vad jag ska göra med han. Om jag ska prova mig på en annan utmaning än att sitta och trycka i mig en fet harakirikorv själv, om man ska få någon annan med sig eller om man ska käka den i mindre bitar eller hur man ska göra. Sen har jag även köpt lite annat smattekott. Vi ska se, jag ska bara hitta en sida över sig. Jenne, jag har köpt lite grejer på BIP! Dessutom så fick jag ett väldigt bra tips av en tjej på jobbet, Frida. Hon tyckte att jag skulle testa den här världens starkaste klubba. Så då gick jag in på nätet och fick fram Toe of Satan, godisklubba. 99 spänn kostar den här. Så jag tänkte liksom, eftersom jag äter världens starkaste kerb, så kan jag väl suga på världens starkaste klubba. Så varför inte liksom. Så den är i alla fall på G. Jag har fått orderbekräftelse just precis nu när jag kom hem. Så ja, den dyker väl ner. Precis när som. Sen har jag även beställt lite Chili Klaus vindstyrke 8 som ni kommer få se en liten recension också. Ni kommer även få se en när jag plockar upp alla de här sakerna, men tyvärr så kommer jag inte att göra själva testvideon samtidigt, utan den kommer i en annan
situation. Dormos sitter här och inte kan prata. Men du, jag är inte bitter för här. Jag är så snäll och trevlig så här vid sig. Men, om ni vill se fler testvideos, så prenumerera, gilla och håll på här härja bäst ni vill. Och ni får jättegärna kommentera vad jag ska testa. Fan, det är ingen som kommenterar ju. Men ja, jag blir inte bitter. Jag har ju en egen som jag kan tänka mig att ha. Ja, men ha det gött. Adios.